Tjena! Vår värld som jag har skapat, den är lite tråkig. Den är faktiskt jättetråkig. Vi kan inte liksom använda oss av en grästextur över hela världen, tycker jag. Det blir en ganska för jämn värld. Vi vill ju snygga till vår värld lite grann och det gör vi genom att helt enkelt måla lite. Så, för att måla lite så studsar vi in i Unity och trycker på Asset. Import packet, custom package och i den här så importerar vi paketet Grass and Surface. Importerar allt ifrån Grass and Surface-paketet där och vad har vi nu fått här? Vi fick lite olika gräs. De här gräsarna skulle vi kunna använda som textur på våran mark, men jag ville visa hur det går till när man använder ett annat sätt. Men framförallt så fick vi lite Surface-modeller här. Jag vill måla lite så att det inte blir, om vi tittar på hur världen ser ut nu, så våran värld är jättegrön och jättejämn och jätteonaturlig. Så det där vill jag ändra lite grann på. På samma sätt som vi kan använda våran knapp Paint Texture för att måla en textur, så kan vi måla fler texturer. Om jag lägg till en ny textur. Låt oss säga att vi vill exempelvis ha lite annorlunda utseende på vissa partier och vi vill använda lite, beroende på hur högt upp på berget vi är, så vill vi ha lite olika texturer. Det där kan vi nu fixa till om vi exempelvis drar in den där texturen och klickar på Add. Då ser vi att den där texturen är lite annorlunda. Vi kan då titta på den lite närmare, men om vi utgår ifrån vår värld här så kan vi helt sonika måla lite grann. Att måla på det här sättet tycker jag personligen är lite svårt. Det tar lång tid i alla fall när det är så här jämnt. Så det jag oftast brukar göra är att jag går in i världen och sätter en annan terränghöjd på den här. 300 exempelvis. Med 300 så får jag att jag tydligare ser berge och dalar och sånt där. Om vi nu ska börja med att måla neråt Dalarna så kanske vi 200 eller 150 kanske. Något värde som gör att vi lättare kan se ner i Dalarna. Våran FPS-kontroller vaknar till liv långt ner i urberget. Men här någonstans vaknar han till. Vi skulle nu på det här sättet kunna då måla helt enkelt i våra dalar. Jag väljer min pensel. Jag har sett till att ha den där markerad och kan då, nu ska vi se, oj, kors i all sin dar, det där blev stort. Vi tar bort det där. En lite mindre pensel och betydligt mindre opacitet på det där. Ännu mindre opacitet. Där, jag vill inte använda så mycket tryck när jag målar. Jag kan nu gå ut efter här och lägga på lite färgtryck här och var. Något sånt här. Det här skulle vara nere i dalen mer eller mindre som jag håller på att måla här. Så jag går runt min karta och målar nere i dalen. Låt oss säga att vi är nöjda med det där. När det börjar gå uppåt, när vi börjar ha uppförsbacke på det hela, så vill jag kanske ha lite jätteskarp textur på toppen här. Här har vi dessutom en normal map på det där, så jag drar in den där och klickar på den. För nu vill jag måla mina bergstoppar. Det vill jag göra med en väldigt liten opacitet, annars blir det jättemycket målat här. Så uppe på bergstopparna så vill vi ha lite annorlunda utseende, så jag kan gå runt här och måla mina bergstoppar. Nu gör vi det här rätt så fort och smidigt, så det blev inte jättebra resultat. Det här borde man nog spendera lite längre tid med för att få det här riktigt smutt, tror jag. Men jag vill måla i alla fall uppe på bergstopparna så jag får ett litet annat utseende på de där. Här har vi en bergstopp och de målar helt sonika uppe på våra bergstoppar. Och vi kan lägga på ytterligare texturer.
Låt oss säga att vi vill ha lite sand också. Vi lägger på våran sandtextur. Och sandtexturen kan vi lägga lite här och var. Sen markerar vi sandtexturen. Stor brush och liten opacitet. Och så kan vi helt enkelt måla lite sand på den här världen. Det här är ju naturligtvis ett arbete. Förlåt mig. Det här är ju såklart ett arbete som tar en liten stund att slutföra. Men vi gör det lite snabbt och smidigt här i alla fall. Kan vi kika på hur det blev? Just ja. Nu spånar våran gubbe långt inne i berget. Så vår terräng får vi ta och fixa till lite grann. Vi vill inte ha den här jättehöga höjden. Vad hade vi? 40 kanske? 35? Något sånt där. Och våran FPS-controller befinner sig just nu, jajamensan, ovanför världen. Vi skulle kunna sänka våran FPS-controller en aning också så han inte behöver ta ett jättehopp för att komma ner i världen. Han skadar sig inte, det har vi ju inte programmerat, men något sånt. Där så ramlar han ner lite grann bara. Så. Vi ser nu att vi har lite ytor och de här ytorna är då resultatet av att vi helt sonika målade på det här. Nu målade jag väldigt, väldigt snabbt så vi ser här att det blev inte någon fantastiskt resultat av mina målaregenskaper här. Men i alla fall, det var inte det jag ville vara ute efter. Jag ville vara ute efter att vi skulle kunna helt enkelt måla lite grann på vår värld för att få ett lite mer spännande utseende på världen. Det där är nätt och jämnt att jag accepterar det där, så det där vill jag faktiskt måla lite mer på. Den texturen vill jag till exempel använda i lite högre utsträckning. Var vaknar vi till någonstans? Där vaknar vi till. Vi kan ta och måla lite grann i alla fall till på den här tycker jag. Vi väljer terrängen och målverktyget och texturen vi vill använda. Och så tar vi helt sonika och målar lite grann här. Vi är ju kanske inte helt ute efter att det här ska se ut som jättefläckigt när vi är klara. Men kan i alla fall måla lite till på den här tycker jag. Så där. Och så tar vi och målar med lite sand här och var också. Snabbt och lätt och inte bra. Så där, nu har vi i alla fall målat lite grann så marken ser lite mer spännande ut. Och återigen, har vi lust att göra det här i grafikprogrammet istället för i Unity så går det alldeles strålande. Texturen som vi använder är ju helt enkelt en vanlig bild, så om vi letar fram en bild som är tillräckligt bra och vi kanske kan använda en bild som vi kan repetera och tajla som det heter, så kan vi då använda en textur som blir mycket mycket bättre och utefter det så kan vi då göra en normal map som kanske stämmer lite bättre överens med verkligheten och efter det så kan vi ta och fortsätta och måla på här, men än så länge, vad har vi? Vi tittar runt i vår värld och ser att vi har då ändrat lite grann. Så ja, men det här kan faktiskt funka. Låt oss säga att vi har det där framför oss än så länge. Så när vi har skapat oss en värld så kan vi definitivt fortsätta att jobba på världen och jobba på texturen och få texturen dit vi vill ha den. För det är ju faktiskt det som det går ut på, att förflytta spelaren till den miljön som vi vill ha spelaren i. Så där, nu får det räcka med det här, för det går att göra det bättre, men det tänkte jag att vi inte skulle göra. Inte just nu i alla fall. Tack för mig.